otroligt intressant. Säger du det? Momentet är slut. Ja. Bra. Som hon funderar om det är Karin. Som killar ju normalt. Du kan köra igång. Så, då det här momentet.
Så, då är momentet slut. Du kommer till katten, jag kommer din duktig. Bra. Kom hälsa. Jag kommer hälsa. Men det är jag som kommer hälsa. Kom. Kom hälsa på din. Tiden är ute. Duktig kille! Rätt så! Ja, okej. Och så kan du bara ta ett litet varv. Så kan det fastna. Duktig kille! Duktig! Lite till. Duktig kille, rätt! Så kan du bara gå, om du går lite ett varv runt. Ställer du framför ungefär en halv meter i kvar. Nu är det klart. Ja, nu, ja, momentet är klart. Man bara gör passagerna. Det är så viktigt att den landar och blir fannbara. Så ska du gå mellan gubben och den högra pinnen. Runda gula konen. Alltså mellan gubben och pinnen. På höger sida. Och sen så runda gula konen. Och så gå liksom en rask promenad. Nej, det är därför det är så viktigt i tid. Förstår jag. Men momentet slut. Ja.
Nu är vi i kontakt, beröm honom. Ja, jättebra. Bra. Bra. Jag måste ta en minut av kompisen. På spåret nu? Kåning. Jaha. Nej. Du hörde vad min hanun gjorde på gubben. Ja. Han lyfte på ben och pinkade. Han blev en rolig. Så, då är den klar. Nu är det klart va? Nej, inte riktigt. 75. Kommer lite kontaktdelar också. Ja.
platta tak. Tak så. Underlag. Kör på nästa. Ni vill köra skott? Ja. Inga konstigheter. Nu spårar jag. Ska vi gå tillbaka? Alla de här hundarna spårar ju. Vet. Va? Han är ju inne i sin doftbubbla. Då var ni klara! Ja.